Moderaterna avslutad. Och vi övergår till att debattera svaret från utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna, på interpellation 549, situationen i Belarus, av Kerstin Lundgren, Centerpartiet. Varsågod, ministern. Längden i soporna. Fru talman. Kerstin Lundgren har frågat mig om jag är beredd att kräva att sanktionerna mot Belarus breddas för att tydligare träffa direkt ansvariga för det illegitima valet och det övervåld mot fredliga protester som dagligen drabbar det belarusiska folket. Och om jag är beredd att kräva att EUs Magnitsky-regelverk breddas för att träffa systematisk korruption och penningtvätt. Samt vilka åtgärder jag anser kan vidtas för att öka trycket på regeringen och släppa de politiska fångarna. Det förfalskade valet och de brutala övergreppen som regimen i Belarus har begått är oacceptabla. Jag följer utvecklingen i landet noggrant och noterar med stor oro fortsatta allvarliga kränkningar av mänskliga rättigheter. Regeringen fortsätter att fördöma godtyckliga och politiskt motiverade frihetsberövande i Belarus. Vi kommer fortsätta att kräva att politiska fångar friges. Alla personer som blev godtyckligt frihetsberövade i samband med presidentvalet och efterföljande protester måste släppas omedelbart och villkorslöst. Det politiskt motiverade åtalen måste läggas ner. Regeringen har även bedrivit en konsekvent politik för ett enigt och principfast EU-agerande. I tre omgångar har EU infört riktade sanktioner mot sammanlagt 84 individer och 7 företag. Senast vid utrikesrådet den 22 februari uttryckte EU beredskap att fortsätta utöka sanktionerna mot Belarus. Jag anser att utvecklingen i landet motiverar en sån utökning. Vad gäller EUs globala sanktionsregim mot allvarliga kränkningar av övergrepp mot mänskliga rättigheter, som ibland kallas Magnitsky-sanktionerna, så har EU valt att lägga fokus på just mänskliga rättigheter. Och det finns en styrka i detta. Sanktionsregimen möjliggör för EU att agera mot allvarliga kränkningar och övergrepp mot MR oavsett var i världen de begås. Detta innebär en helt ny möjlighet för EU att agera skarpt mot sådana gärningar. Det har varit en lång och svår förhandling att enas om utformning av denna sanktionsregim. Det tog över 2 år att skapa samsyn. Fokus bör nu vara på tillämpningen och genomförande av sanktionsregimen i dess nuvarande form och utforma listningar snarare än att utvidga sanktionsregimens omfattning. EU har en särskild sanktionsregim för Belarus som ger möjlighet att lista personer och företag som drar nytta av eller stödjer regimen. De fortsatta kränkningarna och övergreppen i Belarus gör att det är viktigt att så snabbt som EUs beslutsprocess och medier reagera med nya sanktionslistningar än att inleda diskussion om tillämpning av en ny sanktionsregim. Våra åtgärder mot Belarus får samtidigt inte leda till att landets befolkning isoleras. Sanktioner måste kombineras med andra verktyg såsom diplomatiska insatser, uppmaningar till dialog för en långsiktig lösning av krisen, stöd till civilsamhället och media. Europeiska rådet har givit kommissionen i uppdrag att ta fram en långsiktig ekonomisk stödplan till ett framtida demokratiskt Belarus. Denna plan är avsedd att skicka en tydlig signal till det belarusiska samhället om att EU är beredd att stödja demokratiska reformer i Belarus och därmed uppmana till steg i positiv riktning. Endast en fredlig och demokratisk process som understöds av ett starkt civilsamhälle bevakas av oberoende och fria medier ger hållbara lösningar på den situation som nu råder i Belarus. Redan i höstas har vi tillsammans med det tidigare albanska OSS-ordförandeskapet erbjudit oss att bistå Belarus med att facilitera en genuin dialog mellan regeringen och oppositionen för att hitta en väg ut från den nuvarande krisen. Vi har inte fått något officiellt svar på detta erbjudande. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och till debatten har även Hans Wallmark, Moderaterna, anslutit sig. Och vi börjar med Kerstin Lundgren, Centerpartiet. Varsågod. Tack, fru talman, och tack utrikesministern för svaret. Den här interpellationen ställdes ju, fru talman, för en månad sedan ungefär. Och den ställdes med perspektiv att försöka signalera till regeringen att agera själv och agera tillsammans i EU
tillsammans inför frihetsdagen den 25 mars. Utrikesrådet möttes precis på måndag den 22, tror jag det var. Och Europeiska rådet skulle ha, eller hade sitt möte som ju blev digitalt den 25, precis den dag när människor sökte hylla den korta stund av frihet som belarusierna har upplevt. Frihetsdagen är en stor dag för många i Belarus. Den här gången så fängslades 200 av de som vågade sig ut. Vågade sig ut efter att man under nu snart 8 månader upplevt trakasserier, förtryck, fängslanden och allmänna provokationer från Omonpolis och andra för att Lukasjenko ska kunna fortsätta sin resa och sitta kvar i presidentpalatset där han alltjämt bor. Fru talman, det finns alla skäl. När man tittar på EU:s lista så finner man personer som har varit listade sedan 2004. Och det är en lång resa som vi har gjort för att försöka vända utvecklingen i vårt nära grannland Belarus. Men vi har inte så här långt lyckats. Och det är beklagligt, tycker jag, fru talman, att vi alltjämt ser 299, är det senaste siffran jag såg, politiska fångar. Att man ser 400 journalister som har gripits. Jag tror 11 uppfattar jag nu var fängslade. Att vi ser hur minoriteter, nu senast polsk minoritet, attackeras och försöker att gripas som ett hot mot Lukasjenko. Vi ser hur Maria Kolesnikova, som stannade kvar och som inte lät sig deporteras, har varit fängslad länge. En av de modiga kvinnliga ledarna för oppositionen mot Lukasjenko. Och nu, fru talman, så är det viktigt att EU håller i och ser till att vara effektiv i sitt arbete. Och då handlar det dels om att vara tydlig med förstärkta sanktioner. Och till exempel de modiga kvinnor, 65-75 års ålder, som vågade läsa på pendeltåget belarusiska författare. Varav några av dem greps. En fängslades. Det är inte rimligt att sånt sker utan att man ökar trycket. Och ett sätt att öka trycket vore också att införa och ta upp frågan och kräva. Magnitsky-listningen skulle också omfatta systematisk korruption och penningtvätt. För är det någonting som göder systemen så är det just korruption, fru talman. Är det någonting som är förtryckarnas blodomlopp i systemen så är det korruption. Och jag hoppas att inte eventuell korruptionsintresse i EU skulle hindra EU från att agera här. Så därför är min fråga, är ministern beredd att driva kravet på att också träffa de som ägnar sig åt systematisk korruption? Tack så mycket. Tack. Och då går ordet till Hans Wallmark, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, utrikesministern. Ja, det är väl den tråkiga bieffekten av att vara utrikesminister, att man får möta parlamentariker som tar upp den ena konflikthärden och det andra sorgliga exemplet efter andra. Det är ju sällan vi kan komma med muntra saker. Vi diskuterade nyss Georgien, där mycket indikerar att det går i fel riktning. Belarus ännu mer. Om Georgien ligger oss nära värderingsmässigt så ligger det långt borta i geografin. Nu, fru talman, pratar vi Belarus. Nu är vi precis hemma. Det här är i det omedelbara närområdet. Och då är det också så att det var så många svenskar, så många politiska företrädare, inklusive undertecknad utrikesministern, som gladde sig åt den frihetstörst
som synliggjordes på Minsk gator, det röda och det vita, det hoppfulla, det glada. Inte minst också de många kvinnorna som stod i täten för kampen för rättfärdighet i Belarus. Och så har månad adderats till månad som adderats till månad, och allt har blivit glåmigare, tristare, mörkare, brutalare. Övergrepp, våldtäkter, förföljelse. Människor som tvingas i exil, människor som går i frivillig exil. Men på en punkt ska jag ändå, om jag började lite glåmigt och säga att en utrikesminister har många hårda saker framför sig, så, och håll i det nu, Ann Linde ska beröm. Därför att det är under hennes tid som utrikesminister vi har fått Magnitsky-lagstiftning på plats i Europa. Jag tycker jag kan ha förmärka en förändrad attityd från utrikesdepartementets sida till utrikesminister Lindes fördel. Jag tycker det är bra. Med det sagt så vill jag också understryka det jag gjort gentemot Kerstin Lundgren ett antal gånger. Jag tror att regeringen ska bereda sig på att för de fortsatta processerna så finns det nog en majoritet för det Kerstin Lundgren är ute efter, nämligen att addera till i regelverket för de europeiska Magnitsky-lagstiftningarna även den här omfattande korruptionen och penningtvätten. Därför att det är också väldigt passande beskrivning som Kerstin Lundgren har, därför att det här är blodomloppet i förtryckarnas ådror. Och då kan detta behövas som nästa steg. Med det sagt så tror jag att det är oerhört centralt att man nu kan komma till val i Belarus under året. Och då är min första fråga till utrikesministern vilken bedömning hon gör. Kan vi förmå de politiska processerna i Belarus att landa i det? För jag tror att det är bra om vi kan sända ett budskap till alla de frihetskämpar som nu har nästan hyvlats ner av Lukasjenko och hans mördarmaskiner, att vi måste kunna erbjuda något som är hoppfullt. Tanken på fria och öppna val skulle vara en sån sak. Jag skulle också vilja ställa en fråga till utrikesministern också hur vi på olika sätt kan hjälpa och bistå de belarusiska grupper som nu frivilligt eller ofrivilligt har tvingats omgruppera. Huvudsakligen finns de i Litauen nu, men även i Polen. Och där vet jag att den litauiska regeringen ser hur man kan ge exilbelarusierna någon form av diplomatisk status och vikta upp deras närvaro i Vilnius. Jag tror också att det är en väsentlig symbol att visa att vi står på de förtrycktas sida, inte på Lukasjenko förtryckarens sida. Och där är ju problemet att Belarus och Venezuela har en stor likhet, nämligen att det är tiden som är diktatorns bästa bundsförvant. Tack. Tack så mycket. Och då går ordet till utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, och tack så mycket för den här interpellationen. Jag tycker det är jätteviktigt att vi hela tiden tar upp i Sveriges riksdag situationen i Belarus. Jag ska börja på ett speciellt sätt. Den 25 mars är ett viktigt datum i Belarus historia, därför att det är den då oppositionen har haft fredliga manifestationer i det här datumet. Och inför årets manifestation så försökte man kraftsamla, man försökte få mer folk att gå ut, men oppositionen möttes ju av trakasserier och gripanden. Och den 21 mars så frihetsberövades Ia Barzai, som är ordförande för det socialdemokratiska partiet Ramada. Jag träffade honom senast fysiskt i Minsk i slutet av 2019. Jag har talat med honom kontinuerligt i telefon sedan allting hände. Han var en av de få personer som lämnade in en officiell ansökan om demonstrationstillstånd till den 25 mars. Han blev då ytterligare en i raden som fängslades när han satt i sin bil med sin fyraåriga dotter och sin fru. För 3 timmar sedan, så han släpptes igår, för 3 timmar sedan så la Inga Näslund, som är Belarus-handläggare på Palmecentret,
har översatt hans långa intervju om vad som hände. Och jag ska passa på att läsa upp bara några små saker därifrån. När jag hade dömt så överfördes jag till en annan byggnad. Där hade de en egen metod. Alla utsätts för klorförgiftning. Varje morgon slänger de undan alla grejer. Häller sen en hink med blekmedel över golvet och gick omedelbart därifrån. En kille som suttit länge sa, detta händer varje dag. Du bör snabbt andas genom en trasa eller t-shirt. Alla har huvudvärk. Det är helt enkelt outhärdligt. Högtalarna spelar ständigt, lyssna på lillefar. Ni vet. Och hela jordbrukslagen så att huvudet spricker. Man får sova med ljuset tänt. Ständiga nattliga upprop. Ibland flera gånger. Det psykiska och fysiska trycket var konstant. Det är tortyr. Alla som vill kan läsa denna långa, mycket detaljerade och på ett sätt förfärligt vardagliga situation för alla de tusentals politiker och människorättsförsvarare, kvinnor som har berövats sin frihet för att de kräver ett demokratiskt Belarus. Och det är helt förfärligt. När det gäller sanktionerna kan komma med mer detaljerat säkert i nästa svar. Men det är ändå, tycker jag, viktigt att säga att de särskilda sanktioner för Belarus, de går inte på MR-sanktionsregimen, utan det är en särskild regim som har funnits länge som man inte behöver använda MR-sanktionen. Och det gör att den är bredare. Och det gör att den här regimen tillåter att man listar personer som drar nytta av eller stödjer Lukashenko-regeringen. Och frysningen för företag och viktiga affärsmän som står nära regimen är en allvarlig skärpning av sanktionerna. Och det skickar en stark politisk signal till regimen att man måste ändra på sitt agerande. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och då går ordet till Kerstin Lundgren, Centerpartiet. Varsågod. Tack, fru talman, och tack, utrikesministern. Jag ser ju att det finns ett klart engagemang för människorna i Belarus, de modiga som har stått upp månad efter månad i ur och skur, väldigt fredligt mot ett övervåld från regimens sida. Och det är klart att det väcker ju starka sympatier hos, jag tror, alla i Sverige att se hur man agerar. Det har varit en inspirationskälla för människor nära Belarus, Ryssland till exempel, som ser att det är en väg att agera. Och det är klart att det ökar förtrycket, och förtryckets råhet har ju blivit allt mer synlig under tiden som går. En del är inte synligt, och det hör vi också. Det finns många berättelser. Jag har också, även om jag inte vill ägna mig åt att läsa partiföreträdares texter, så har jag också hört och sett dylikt. Men det är verkligen viktigt att vi agerar och agerar gemensamt. Jag tänker också på att visa ett starkt stöd för våra baltiska grannar, inte minst Litauens agerande. För Litauen är ju det land som är nära Belarus, nära Ryssland, som ändå är modigt och står upp för frihet, står upp för människornas krav på demokrati. Och det är klart, när vi ser att Lukashenka-regimen kräver att Svetlana Tikhanovskaya ska utlämnas, så är det ju häpnadsväckande, och självklart så ska vi stå upp för skyddet och säkra hennes möjligheter att verka. Men, fru talman, när utrikesministern säger att det finns en beredskap att utöka sanktionerna, så skulle jag vilja höra, är det utrikesministerns krav till kommande utrikesråd att lyfta upp den frågan så att den är beredd?
Därför sen senast behandlades den 22 februari har det faktiskt hänt ytterligare saker. Och det som jag uppfattar är ett väldigt litet fönster som finns just nu under våren. Man hoppas på en vår också i Belarus. Och man hoppas att den våren ska innebära möjligheter till att flytta fram positionerna. Och inte då för Lukashenka utan för människorna som har kämpat för sin röst. Att deras röst ska räknas och deras röst ska höras. Som vill ha frihet och som vill ha demokrati. Och som vill ha Belarus för sig själva. De behöver vårt stöd. Och då måste man också visa att man taggar upp. Och träffar också med sanktionsregimer. Den entourage som Lukashenka omger sig med. Det finns kvar att göra där. Och det finns också om man tittar på företag. De stora, inte minst den potaske industrin som är stor och som ger staten stora inkomster. Belaruskali borde ju vara en av dem som skulle stå i fokus för ytterligare sanktioner. Men jag hoppas att utrikesministern är beredd att göra ytterligare förberedelser inför kommande utrikesråd så att man inte hamnar i ett läge, det finns ingenting förberett, finns inte upptaget på agendan. För det är det vanliga svaret vi får när vi kräver mer vid utrikesrådens möten. Tack så mycket. Tack. Och då var det slutreplik för Hans Wallmark, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, jag tror precis som de föregående att i de här frågorna så är vi i kammaren, så är vi alla röda och vita. Jag kan inte hitta någon i Sveriges riksdag som inte tar parti för belarusiska motståndsrörelsen, frihetskämparna. Fru talman, jag tycker också att det är glädjande att just i den här frågan så har Socialdemokraterna närstående Palmecenter med Moderaterna närstående Jarl Hjalmarsson-stiftelsen arbetat väldigt nära under många år och uppmärksammat olika former av samvetsfångar politiskt förföljda. Och därför är det också rätt utav utrikesministern att citera ur en fångad persons beskrivning utav sin tillvaro. Och fru talman, den som kan sin historia känner igen detta. Så här har ju mördarregimer och diktaturer uppträtt i decennier. Oavsett om det har varit fascistkuppjuntaledare eller kommunistiskt förtryck. Och det är ju det som gör att det är så oerhört väsentligt att vi står sida vid sida. Och att EU också förmår driva på. För att inte nu knäcka den utsträckta ros, röd och vit som kommer från Belarus. Och då vill jag upprepa mina frågor, nämligen kan vi förmå och hoppas att det går att organisera riktiga och rättvisa val som bekräftar att det är demokratianhängarna som i grunden har det belarusiska folkets förtroende, inte Lukashenka? Och kan vi göra mer för att stärka och uppmärksamma frihetskämpars ställning utanför Belarus, de som till exempel befinner sig i Litauen och Polen genom att förstärka deras diplomatiska status. Jag delar också Kerstin Lundgrens bedömning att det är de baltiska länderna, särskilt Litauen, som har varit pådrivande här. Och då är jag också glad att min partivän Gabrielius Landsbergis kan jobba med Sveriges utrikesminister i de här frågorna. Tack så mycket. Tack. Och då går ordet till utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tack. Jag delar verkligen Hans Wallmarks syn på att det är jättebra att Hans Wallmarks partivän Gabrielius, som jag har en väldigt bra relation med, fortsätter det fantastiska arbete som Linus Linkevics, Socialdemokraterna, har gjort i 9 år och som han nu har fått ett av de högsta MR-priserna som finns för sitt arbete när det gäller Belarus. Så jag är väldigt glad att de fortsätter från era partier med detta i Litauen. Vi fortsätter naturligtvis att driva en konsekvent politik i EU och i OSSE för demokrati och mänskliga rättigheter och rättsstatens principer i Belarus.
Och vi har, och det känner ju ledamöterna till, alltså vi har ju arbetat väldigt aktivt för att komma över de låsningar som fanns och som till viss del finns när det gäller att ha restriktiva åtgärder, det vill säga sanktioner mot Belarus. Och vi fick ju alldeles för sent, men dock det första sanktionspaketet mot ansvariga i Belarus. Och vi har tagit upp det här på nästan varje, eller vi har tagit upp det på varje utrikesråd sedan situationen började. Och i februari så enades utrikesministrarna om att överväga ytterligare sanktioner. Alltså att vi skulle göra det. Så att det är en linje som vi har. EU stödjer ju, precis som Sverige, den belarusiska folkets då legitima krav på demokrati och stöd till civilsamhället. Hans Wallmark frågar om det finns en chans för att det ska uppnå det som vi kräver, nämligen välja ledare i fria demokratiska val. Jag kan inte svara på den frågan nu, därför att vi har ju i OSSE erbjudit oss att facilitera en genuin dialog mellan regimen och oppositionen där, som skulle bland annat leda till fria val. Det är ju också så att man från regimens sida har sagt att man ska ha konstitutionella förändringar som man har gjort way back och återkommer till hela tiden, och det blir ingenting av det när man verkligen kommer fram till hur ska det se ut, vad ska det bli för någonting, så har det inte blivit någonting trots att man har sagt det. Så att jag tror att jag skulle vara lite för optimistisk om jag sa att ja, men det kommer nog att bli så. Men däremot säger jag att jag utesluter inte det, och vi har sagt oss bredda och delta i en sån, facilitera en sån dialog och göra allt vi kan, och vi gör allt vi kan också nu för att detta ska bli en verklighet. Tack, fru talman. Tack så mycket, och då var det slutreplik för Kerstin Lundgren, Centerpartiet. Varsågod. Tack, fru talman, och tack, utrikesministern. Jag hoppas att när vi nästa år möter den 25 mars så ska belarusierna få gå ut på gatan och fira sin frihet. Och jag hoppas att EU då ska ses som en del av lösningen och inte en del av problemet. Och det handlar naturligtvis då, fru talman, om att EU vågar göra mer än att överväga och känna oro. Jag tycker då att det måste komma till utvidgade sanktioner. De måste träffa korruption, de måste träffa Lukashenkas entourage, och det bör göras tydligt. Ryssland har dumaval i september. Det är viktigt att agera innan dess för att komma fram. Lokalval ska hållas senast den 18 januari 2022, tror jag, i Belarus. Man pratar om att samordna konstitutionell folkomröstning. Låt oss inte hamna i en rysk lösning som Putin gjorde när han gav sig själv evinnerlig presidentmakt. Och då måste EU agera under det här fönstret som vi nu har, fram till och med sommaren i princip. Det är bra om man kan facilitera en dialog, om man visar att en dialog verkligen är meningsfull och att man kan föra den med oppositionens tydliga närvaro och inte Lukashenkas val av opposition. Politiska fångar måste naturligtvis vara fria. Det är inte rimligt att kräva dialog med de som sitter i fängelse. Den typen har Lukashenka prövat och fått en fin bild på. Men det är ju, fru talman, inte en väg om man vill acceptera en dialog. Så det får inte EU eller Sverige ställa sig bakom, den typen av fototillfällen. Tack, fru talman. Tack så mycket, och då var det slutreplik för utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, regeringen har gjort demokrati till en av sina huvudprioriteringar den här mandatperioden. Det här förfalskade valet och de brutala övergreppen som regimen i Belarus har begått är oacceptabla.
Som ordförande i OSSE under 2021 så fortsätter Sverige att verka för att alla deltagande stater, inklusive Belarus, ska leva upp till våra gemensamma åtaganden och principer. Inom OSSE så görs det en tydlig koppling mellan respekt för demokrati, mänskliga rättigheter och rättsstatens principer och säkerheten inom och mellan stater. Med anledning av rapporter om allvarliga kränkningar av mänskliga rättigheter vid presidentvalet så aktiverade 17 deltagande stater inom OSSE den så kallade Moskva-mekanismen för att låta en expertkommission undersöka situationen. Den här expertmissionen som tillsattes presenterar en rapport som slår fast att det förekommer allvarliga brister i hur presidentvalet genomförs och att valet inte levt upp till etablerad standard. Man pekade på allvarliga kränkningar av mänskliga rättigheter och att Belarus har brustit i att följa sina internationella förpliktelser, däribland OSSE-åtagande. 88 rekommendationer gavs i rapporten till Belarus, OSSEs deltagande stater och det internationella samfundet. Sverige välkomnar det här. Vi har nu en dialog om hur man ska följa upp det här. Och vi kommer att fortsätta att stå upp för mänskliga rättigheter, demokrati och rättsstatens principer inom OSSE, i Belarus och i världen. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 549, situationen i Belarus, av Kerstin Lundgren, Centerpartiet, avslutad.